Silver Six League Defeated. Åh, vad? Ja, oh my god, skojat. Tja, vad är väder? Jag hoppas allt är sjukt bra med er. En håller på att drifta per varje här. Vi är på väg att försöka undvika varenda krock vi kan. Och ta oss till... Tjena, här första krocken, det är sånt där. Och ta oss till Larita framme. Vi har ett Rut Race. Ett RR. Som vi totalt mixade för vi körde ner. Undrar varför vi så tämligt där nere. Så kolla. Finns någon cool liten... collectible? Finns något... rolig? Nej, det är inte det minsta. Det är inte den enda rolig sak fanns nere. Eller så har vi redan tagit den. Kanske, jag ser fan att det finns en sån collectible. Kanske en annan bro. Kanske hitta bocken brus eller heter den? Buller i brusa i bocken och mocken. Jag kommer inte ihåg det. Gallo is faced in a head-to-head race if you beat his crew in the North Race of Ember Valley. Okej, okay, så vi håller på att race mot Gallo. 11 000. Någon som bara, eftersom vi inte vet vad det betyder på spanska. Jag kan tänka mig att det betyder så. Jag vet inte. Gallo. Jag vet inte veta faktiskt. Jag skippar det alltså. Vi har, åh nej, kolla det 370. Varför var den så jäkla snygg? Den är äckligt snygg. Varför inte vi en 370 race också? Vi har bara, den är bara i drift alltså, och den ser bra ut i drift. Men jag ska inte tacka dig till en race. Ja, tjena, det måste ju... Jag vet inte, den var avsnäng. Vi kanske borde skaffa det alltså. En 370 Z är race livery. Och race setting, man kan ha det, man kan ha flera bilar i samma... Eller olika, samma bil i flera olika klasser va? Alltså har man typ en... den här Porsche, den är på race nu. Vi borde ju kunna köpa en till sån här, har ni i drift också va? Ifall den finns för den klassen. För typ såhär, det finns ju säg att det finns typ 100 bilar i spelet. Jag vet inte om det som finns egentligen, men då kan typ såhär, typ säg den här stora Ford Raptor. Den finns ju bara i offroad, den finns ju typ inte i drift liksom. Så att alla 100 bilar går ju inte att ha i alla 4-5 olika klasser. Så att jag tror nog det går att ha samma bil i olika klasser, men bara att bilen måste finnas i olika klasser. För typ när Porsche, jag tror den här Porsche finns säkert som drift också, den finns ju säkert som runner också. Men jag tror inte den här Porsche finns som typ offroad. Det tror jag inte. Men ärligt talat, skillnaden på alltså, så här, utseendemässigt, det är bara typ däcket med enda skillnaden. Eller? Det är en annan skillnad typ. Jag tror inte det. Eller? Kan det vara mycket mer skillnad? Kanske inte bulta här där, eller? Jag vet inte. Det är kul att veta, eller kul att få reda på det. Jag undrar dock ifall vi ska måla om den här bilen till en annan färg. Alltså den ser ju nice ut nu, men den ser lite tråkig ut bakifrån alltså. Eller? Jag tycker om den här färgen på det. Jag tycker det ser bra med... allt race, men det ser cool ut att vara lite mer racing. Vi har ju racing look på vingen, på spoiler, på allting. Men vi har liksom inte så här racing på färger, det är bara en metall, så nu syns det inte jättebra. Nu ser metall eller färg rätt ful ut med såhär smuts och allting på sig. Men det är typ lite grå, silvrig, metallic liknande metal finish. Den ser bra ut. Men här syns det med, här syns det med. Den ser bra ut i rätt ljus. Men typ i sånt här, det ser ut bara utan en såhär tråkig vinfärg. Han bara, hoppa, okej, okay. Ja det var det. Det är skittråkigt. Vi kanske borde svart, fanns det en snygg svart livery med guldledetal, jag tyckte om den. Eller så kanske vi kör på... Jag är inte jättesugen på race liv. Åh, vänta, honom bakom oss, det går som bakom oss. Fuck, alltså... Eller får vi kör... Såhär snyggt, men med få snygga såhär racingdetal, det är bara lite såhär... Inga stripes, men kanske lite såhär, fokusera lite här där. Det står såhär Jokkmokk på den. Det var ju coolt. Det var ju så tråkigt alltså. Det var chill. 2.35 har kommit och 4 km kvar, så det är ett långt race. Men jag försöker ligga på och trycka här längst fram i toppen, så förhoppningsvis kan vi vinna. Så länge till krockar och sånt. Vi har... jag har också gjort det sen senaste avsnittet. Jag... kom igen! Jag moddade om den här bilen lite. Eller inte moddade om, men jag tunade om den. I den här live-tuningen ni vet, som man kan ändra om i... genom att bara trycka på neråt pilen, så moddade jag om så att den är lite... Alltså den är stängd av traction eller stability control. Och så gjorde jag, den är lite driftig. Men den kompenseras av en sån här twitcher styrning så att den... Jag vet inte, jag tycker den... Den är lite skum. Men jag är typ vant med bil och jag gillar den här skumheten. Det känns så här... Den känns annorlunda, alltså jag vet inte jag ska förklara det. Men den funkar rätt bra att drifta med, typ kolla den här kurvan framme liksom. Den är lite driftad, men den funkar bra på att glida förbi hörn. Den driftar inte riktigt, men den tar sig förbi hörn snabbt med, utan grepp alltså, överhuvudtaget. Den är väldigt såhär... Jag vet inte, det funkar för långa
lyftar. Vi får hitta någon bra... Ja, det är målet. Den kanske skulle funka... Oj, vi hade en hel minut kvar för tiden. Gud, vi är bäst väl. Finish time 4.40. Kommer vi på 3.44, det är bra. Oj, kolla, feta stålkvarning, 30 000. Citatkort. Jag ska kolla vilka settings jag har, så kan jag visa dem för er, så kan ni kolla om ni tycker. Och den här tar vi ju trade in helt klart. Den gick upp, men vi tappade mycket bonus. Vi behöver ha vår bonus kvar alltså. Det är sista racer, det är sista racer. Vi kanske måste byta ny bil efter också. Det var perfekt. Okej, Ember Valley Showdown var super i alla fall. Här är i alla fall settings. Ni ser, downforce, high steering, det är till high steering. Det är stability. För kolla, jag fortfarande kontroll av bilen fast vi driftar. Det gillar jag med den. You bet your ass we do. You're gonna get yourself killed at my show. Fine, we race, but we're taking the scenic route. I'll give you a view to remember when you're stuck in a jail. Kaxigt alltså. Okej, men så vi ska köra head-to-head race mot vår polare alltså. Gamla polare, det låter coolt, lite läskigt dock. Lite läskigt. Jag funderar på att vi borde köpa lite ny offroad-bilar sen när vi ska hoppa in offroad-scenen igen. Nu är det mycket race och sånt. Vi ska kolla om vi kan hitta någon snygg rap library. Vi kollar in på community. Dels har vi den här, jag tycker den här ser bra ut. Men lite tråkigt kanske, eller? Alltså det ser ju snyggt ut. Här har vi Rowelt. Också snygg. Eller alltså vi vill ha något sånt här, helt stört. Jag vet inte, det ser inte så tok. Det här såg ju inte, det här var ju snyggt störd paint, alltså det var ju snyggt. Eller något sånt här, så här race it, men ändå så här homage till back. Den här såg snyggt ut. Men då är det vi kör, då kör vi vidare på vita temas fast med lite race. Eller så kör man all bra så här Donkey Kong. Det här ser ju coolt ut. Jag gillar det här, men jag vet inte för vi är taggade på det. Urban Outlaws och då. Ja, oh, Madness Walker. Just det, come on, jag gillar honom alltså. Mamma, nu kör vi hörni. Hoppa in i Porsche, nu ska vi till Rainbow Road från Mario Kart. Det är sjukt att jag har sett alltså. Eller bara något lite sånt här. Alltså det här ser bara bra ut, bara så här svart kam och man ser knappt vad texten så här, står på hela bilen så står det. Oj, kolla så snygga bromsskivor. Alltså, jag vet inte. Jag har ingen aning vad vi ska köra på. Alltså om jag säger att jag tycker om den här, ja. Alltså jag tycker om den här. Kolla hur snygg den är bakifrån. Den lilla färgen passar och funkar. Jag tycker den var cool. Jag vet. Alltså det kanske är lite otippat men... Jag tyckte det var snyggt. Ska vi ändra om lamporna dock? Vad tycker du om det? Det här blev för mycket. Det här var tråkigt. Jag vet inte. Det kanske funkar med gula. Det ser lite så här racy typ. Det kanske är bra med gula till lila. Alltså gult och lila antar snygga för ihop men... Det funkar. Jag tycker om det. Jag tror vår bil är redo för sista racet nu i... Jag gillar. Det vi ska testa dock. Kommer vi upp i 314 km/h med den här bilen? På riktigt, gör vi det, för vi behöver göra det alltså. Okej, den sista bilen. Vi ska kolla. Vilken är det som... här, downforce va? Okej, vi drar den till low då. 312. Okej, det här kan bli svårt. Kommer vi komma upp i 314 km/h? Jag vet inte. Jag vill det, då låser vi upp avgasröret i den här bilen. Jag vill låsa upp avgasröret i den här bilen för jag inte fattat det redan. Eller till alla bilar låser upp avgasröret till. Vi behöver låsa upp avgasröret. Vi börjar, oh my god, kom igen, nej. Jag tror inte det, jag tror, eller 314, kom igen, nej, vadå 311, skojar du med Petto? Kom upp i 311. Så nära, den går inte att svänga nu. Okej, kan vi få det på 314? Dra ni då nu, vi får börja snabbare, vi får börja i fart då. Innan vi startade på långsamt innan. Nu vänder upp i 140. Kan det här gå? Kan vi komma upp i 314 för att göra presetet? Vi får komma lite fart, för vi börjar på rampen. Men vi kan ju börja offroad, vi behöver inte börja på rampen direkt. Jag tror det är bäst att spara, jag tror det är bra att spara nitro. Så kör vi allting på en gång. Eller, kom igen 314, 312. Skojar du med oss eller? Nej, vad taskigt bilen. Åh, man, nej, vad hemskt. Jag tror vi behöver modda upp den mer. Jag tror vi behöver typ en till tjur på den för att komma upp i 314 alltså. 312. Jag tror inte den går över. Även med nitro. Eller tyckte ni det kändes så? Jag tyckte det kändes som den, det kändes som den stannade. Alltså den bara, det går inte, jag sprängs ifall jag åker snabbare alltså. Gajo, mano a mano. Okej, nu kör vi polaren.
nu känns bilen inte jättebra. Vad ändrade du? Hur var den innan? Var den så här? Kan det vara så här? Den kändes jättebra innan. Jag visade för dig hur den var så att ni kommenterar för att jag ändrade om den fel. Men tror man att det är sånt här vi hade innan? Innan när det började avsnittet. Don't hit any vehicles and win the race. Jag tackar dig till det. Jag kommer att träffa en bil. Alltså, jag känner mig själv. Jag krockar mycket. Jag är en sån körare. Det är bara så det är liksom. Kommer han. Oh my god, jag har sin Porsche. Oh ja, det är Porsche mot Porsche. Polan. Jag gillar hans spoiler mer. Hans bakdel var också snyggare på hans bil alltså. Eller? Oh my god, du är snabb igen Polan, kan du vänta lite? Hallå? Jörgen? Jörgen? Kom igen. Alltså jag tyckte hans bil var snyggare. Jag tyckte om lila färgen på våran. Men typ så här. Jag vet inte. Alltså jag typ gillade hans bil asmycket. Okej, vad är skillnaden? Däcken, fälgarna, jag tycker mer om våra fälgar. Sidkanten, allting likadant. Allt likadant, va? Ja. Och sen här kommer spoilern, vi har samma bakdel. Men vi har en annan spoiler som jag tycker är snyggare. Passar bilen mer. Och sen har han en annan rumpa, va? Eller bara andra avgasrör. En annan rumpa helt och hållet, va? Ja. Okej, vi har ju RWB, så vi är samma på hela. Samma såhär bodykit på, eller såhär bodykit på hela bilen. Så det är för sig. Jag vet inte, jag tycker om båda. Alltså jag gillar hans vita skitbil. Eller skitbil, hans där vita bil skitmycket. Jag kallar hans vita skitbil, sorry Polan. Men jag gillar, jag vet inte, alltså jag kommer tröttna på den här lila på färgen nu. Men jag gillar det alltså. Vi ska kolla hur jag sakta ner så vi kan få lite såhär cool thumbnail med den här Polan här bak. Vi behöver, ja, det är viktigt med thumbnailen, kom igen. Åh, han driftade också, han åker på driften. Fatta coolt, vi kunde laga ett tandemdrift där, det hade varit mäktigt. Nej, vart ska han någonstans? Gaio? Nej, nu är det han som får vänta på oss, Polan. Ja, det kanske är bättre, vi kanske kan justera bilden lite mer. Kom igen, vi måste dels fokusera på att vinna. Men sen också så vill vi ju gärna... Lordy! Vi vill ju också gärna få en... det här blir ju ingen bra thumbnail, hörrni. Man bara, boss race, jag bara, eller jo, det här blir ascoolt thumbnail. Det här ser asmäktigt ut. Det här snackar vi thumbnail moment. Okej, det var coolt. Och sen på köpet så krockar vi inom en vägg. Nice! Jag tänkte så att jag thumbnail byter två bilar som bara går och gasar bredvid varandra. Men vi krockar inom ett hörn, det funkar inte. Jag klickar galiga där. Okej. Okay. Alltså vi ligger etta med 5 minuter och 15 kilometer långt. Vänta, kan vi sätta den här bryften bra också där? Okej. Det här är varför jag gillar den här bilen så mycket. Den håller sig så bra. Den håller sig skitbra, den är tung. Den är väldigt tung känner man. Men den är kul att köra. Den är kul att köra, jag gillar. Man behöver bara såhär, man måste vänja sig vid det. Det kanske är så, för typ så känner man på Skyline också. Den är inte tunad för dig, men den känns också att jag bara säger, ja, den är lite jobbig att köra. Kanske bara måste vänja mig. Så de följer de gamla minnena så här. Vad gulligt! Petro kan väl bli såhär värsta, lite fienden, men såhär att de är säkert sura på den. Bara på att mucka och kaxa hela tiden så. 11 kilometer kvar. Vi gasar på bra då också. Det var det här alltså. Okej, 2 minuter har vi kommit in. Affa, 5 minuter som man har kört in på. Vi får se vilka slår det. Jag vet inte vad för bil eller någonting jag hade, men känns det kan bli lite tajt alltså. 10 km kvar nu. Alltså jag vet inte ifall vi har krockat in i någon bil för sig. Men jag är ändå glad att inte vi godtog och accepterar den här bettet på att inte krocka en enda bil. Vi fick ju bara 11 000 på den också. Hade det varit typ 20 000 då hade det varit värt att fundera på. Men jag har inte minnat att jag krockat en enda bil. Eller har vi gjort det i början kanske? På senare tid har vi inte krockat alls. Det har bara varit mycket motorväg och ni ser, jag tar kurvorna bra och driftar mycket. Så att det inte varit några konstigheter på det sättet, men det är ju lätt att bara toucha en bil alltså för sig. 1 kilometer kvar nu. Åker med bron. Jag undrar oss bättre när vi klarar sista racen med honom. För då klarar vi typ såhär hela race-kapitlet. Det här är kapitel 4 eller kapitel 3 vi är på. Så vi kommer att få lite bilar. Jag vet inte vad för bilar vi kommer få. Men om 200 meter eller 150, 50, 30, 20, om 0 meter kommer vi få reda på det. Okej, event complete. 4:44. Okej, okay, vi slog, ja, 4:44 kom vi på. Så vi slog en Outlaw 250 000 repetit uppåt. Och så tar vi här då. Kommer en speedguard. Åh, 12 på nitro. Nej, tappar vi vår. Vi tappar den. 270, den går upp 10 dock. Men det är värt det. Vi får ta, ja, vi får next stick istället. Okej. Okay. Vi får next stick istället.
Så vi byter bara ut korven mot nästa. Okej, questen kan bli. Okej, jag taggad. Silver 6 blir defeated. Åh, vad? Ja, oh my god, skojat, den lättvättan. Åh nej, det är Porsche Panamera där va. Korvetten. Åh nej, Porsche också, ny Porsche. Vi kan uppgradera Porsche till ny alltså, ifall vi vill det. Okej, pang på bettan, vi ska ut och köpa bil nästa avsnitt. Vi ska köpa bil, jag vet inte vilken bil vi ska köpa. Gajor V, det finns Silver League. Åh, Exhaust Cruise Machine, kan vi slå oss inte? Jag tror vi kommer upp i 340 meter timmen. Oh my god, ja. Some people are rooting for you, Tyler. Some people think you'll get the city back. Are you some people? Might be. Might not. See you later, little Ty. Okay. Oh, nearby bait crate, honey. Då vet ni vad vi ska. Eight. Ah. Nej, hon ringde. Ah, ja. Okej, jag tror hon tog det. I did a few things for the house. Ja, oh, tjena Britt. Jag håller på att snacka med Catalina. Eller vet hon? Jag tror det var hon som ringer på andra telefonen. Hello, polisen! Oh god. Men vad hände? Oh my god, vad gör vi? Varför driftar vi runt så här? Kan vi komma bort därifrån eller? Okej, vi kan uppe framme. Men vad hände? Hon hade jobbat med The House alltså? Hon hade typ såhär gått bakom en rygg eller vad det här pratade om förr i tiden? Jag vet inte, jag tror hon pratar om nu. Jag tror att hon har gjort någonting nu. Alltså hon säkert gått bakom en rygg och gjort något jobb med The House eller jobbat med någon. Det tar det pengar säkert bakom någon som... Oh my god, det här är väldigt galet. Det här knarktunnel känns som. Alltså... Den här bilen mådde inte bra av att bli... Alltså, vad hände med vår bil? Oh my god, den stackars bilen alltså. Hej då, polisen! Ja, sluta nu! Var snäll mot mig! Ah! Nej! Pursuer wrecked! Ja, men det är ju bra det, men... Ja, det här är ju knas. Det här är ju knas. Men det gör vi nu. Nu har vi inga race-uppdrag kvar. Vi har kört runner, så vi har drift och offroad. Men vi vill inte ha den här korvetten i offroad. Och vi vill inte ha korvetten i drift heller. Nästa, jag vill köpa den här bilen jättegärna nästa avsnitt, alltså ärligt talat. Jag vill... Hejdå! Jag vill så gärna göra det. Men, åh oh nej, nej va? Men, vad händer? Nej, sluta! What the fisk? Escaped, aha, vi klarar, okej. Okay. Hur mycket fick vi då? 20 000. Vi fick ingen shipment eller sånt va? Speed card, alltså men bait fixar jag inte om jättevärde. Vi har Nexus, så det här är ingen fara för att vi tar den. 277. Tappa lite, ja. Mer top speed får vi så att det är värt det. Okej, okay, man kanske får shipment av de här uppdragen. Det kanske är så att man får så här 20 000 av shipment och en speedcard. Det är bra så fall, Baitfix. Annars bara 20 000, nej. Men man får en speedcard race, lätt. Men hur ska jag nästa avsnitt? Jag vill köpa korvetten. Men vi kan inte ha den till drift eller... Alltså... Så vi borde köpa en driftbil eller en offroadbil. Ja, det är lite tråkigt. Jag var taggad alltså. Jag var taggad på att köpa korvetten, men det är dumt att köpa den. Alltså vi behöver köpa till race, vi bara köpa den och sen vad ska resten ha? Så vi bara, ja då köpte den, hejdå. Alltså det är så här, vi kan köpa den men då måste vi inte köpa en annan bil för vi behöver en drift eller en offroad bil. Jag vet inte hörni, jag har ingen aning. Hur kör man ni? Tusen tack för att du kollade på avsnittet verkligen. Ni är bäst, glöm inte bort det. Tills nästa avsnitt får du ta hand om er, så syns vi, hörs vi. Hejdå!